Nå var vi ute da. Första passet efter någon dags vila. Ska ut 2 timmar. Trail har jag tänkt. Helt fantastiskt. Har sprungit i 5 minuter och 11 sekunder och då möts man av det här. Inte särskilt jobbigt för oss som gillar att springa trail. Jag tänkte passa på att visa lite idag. Visa lite hur det ser ut där jag bor. Hur mina träningsrunder ser ut. Och ja, hittar vi något fräckt så kanske jag till och med slänger in något teknikpass. Blir ganska lugnt idag. Men ni får se en bit till. Det ser himla bra